Taltrastens sång har, precis som namnet säger, en lite talad karaktär. Taltrasten hävdar saker. Det är liksom utropstecken efter varje fras. Och som för att ge alltihop ännu lite mer eftertryck så upprepar den väldigt ofta sina uttalanden. Två gånger, ibland tre till och med. Och det där ständiga upprepandet, det är ett riktigt bra kännetecken på taltrast. Att det låter som om taltrasten säger saker gör förstås att det är ganska lätt att sätta mänskliga ord på sången. Men det blir inte någon bestämd ramsa som alltid funkar, som är bofinken. Taltrastens fraser är alldeles för varierade för det. Istället kan man liksom läsa nästan lite vad som helst i sången. Lyssna på Naturmorgon. Lyssna på Naturmorgon. Lördag. Lördag. 10:06. 10:06. 10:06. Taltrasten. Koltrastens röst är ännu fylligare än taltrastens. Den är varm och djup och extremt välartikulerad. Varje strof är som en liten melodi i sig som framförs med stor musikalitet, om man får använda det ordet, om en fågel. Och det kan man väl få. Hör ni den där lilla gnissliga knorren på slutet? Det är det så kallade trastgnisslet. I koltrastens fall är det ganska diskret, kort och kommer precis i slutet av en del strofer. Inte alla strofer, utan bara en del. Men det finns där i alla fall. Vilket kan vara till hjälp när man ska skilja koltrastsång från nästa fågels sång, dubbeltrastens. Dubbeltrasten är nog den svåraste trasten att få grepp om som sångare. Den sjunger nästan onödigt likt en koltrast. Ibland, men inte alltid, kan man ta den på att den är lite ivrigare än koltrasten. Den matar liksom på med sina fraser, nästan lite jäktat. Och så brukar den då inte avsluta fraserna med ett sånt där trastgnissel som koltrasten i alla fall ganska ofta gör. Annars handlar det mest om att försöka lyssna in skillnaden i sound, i klangfärg. Stroferna hos dubbeltrasten är inte riktigt lika djupa i tonen och varierade i tonhöjd som koltrastens, tycker jag. Det blir lite grundare på något sätt. Lyssna på dubbeltrasten här. Och så jämför det med koltrasten här. Dubbeltrast igen. Och så koltrast. Man kanske kan säga att koltrasten sjunger med lite större självförtroende. Men det är ingen stor skillnad. Det här är svårt. Platsen kan ofta vara en ledtråd. Sitter den och sjunger mitt inne i bebyggelsen, då är det en koltrast. Så gör aldrig dubbeltrasten. Den vill vara i skogen. Det är inte någon människonära fågel här. Säkrast är förstås att försöka få syn på den som sjunger. Koltrasten och dubbeltrasten är lyckligtvis inte ett dugg lika varandra till utseendet i alla fall. Det var skönsångarna. Björktrasten befinner sig i andra änden av skalan, får man nog säga. Sången består bara av trast, gnissel och krax. Rödvingetrasten hamnar lite mitt emellan björktrasten och de andra. Den har två skilda delar i sin sång. Först en räcka med lite svirrande toner, ofta med lite lässet fallande tonhöjd, och sen gnissel. En räcka svirrande toner, och sen gnissel. Det är en ganska enkel sång egentligen, men saken kompliceras av att rödvingetrastar har olika dialekter på olika platser i landet. Hemma hos mig i Sörmland tycker jag oftast att de brukar låta någonting i stil med tru, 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 och så gnissel. Tru, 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 och så gnissel. Men så plötsligt förra våren så satt en rödvingetrast där som lät tru, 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 tru. Och i sådana lägen fattar man kanske inte först vad det är man hör. Men så tänker man, ja, det är ändå en räcka med lite svirrande toner och sen trastgnissel. Ja, rödvingetrast. Även om dialekten är lite skum. Men oftast är det nog ändå så här den låter, rödvingetrasten.
tru, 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 tru. Och sen lite gnissel. Mm.